Hej och välkomna till Fornäs RC. Jag håller på med ett Traxas bygge och tyckte det skulle vara smidigt att köpa fabriksbyggda diffar fram och bak. Det här är framdiffen. När jag packade upp den så var den jättekladdigt med olja runt här inne i huset. Så jag plockade sär den och då är det i princip ingen olja kvar alls. Väldigt dåligt och tråkigt när det är fabriksbyggt och man tror att det bara att montera. Men antagligen, vilket jag hoppas, de här diffarna är inte jättekända för att hålla oljan superbra heller. Men jag hoppas att det är så att de har helt enkelt dragit de här skruvarna som håller den lite för löst. För jag tycker att packningarna ser okej ut. Och den tog jag loss och kollade så den ser okej ut. Men jag får fylla på med 30 000 olja. Kör alltid Team Associated olja. För det är 30 000 original, så att jag hade kanske kunnat fylla med något annat om jag skulle bygga dem själv, men vi kör 30 000 bara för att se hur det fungerar, de som är helt original. Men jag ville bara visa hur tråkigt det kan se ut ibland när man köper färdigbyggda och ja, monterade grejer från fabrik och sen så läcker de. Det är lite tråkigt, men så är det. Vi bygger ihop igen och hoppas att det funkar. Så, ihopskruvat. Dra åt de här. Ska kännas ganska segt på 30 000, så att känns helt okej. Jag tänker lämna den över natten. Nu får vi se hur den håller. Kanske man ska hålla på och vända lite på den så. Men ja, vi testar så får vi se. Jag öppnade bakdiffen och den såg betydligt trevligare ut. Ingen olja alls. Det har inte läckt någonting. Så här ska det ju se ut. Och nu tänker jag i och för sig här bara för att kolla här nu, så att nu kanske jag är lite dum i huvudet, men jag vill bara kolla här så att det är olja i den här, så att det känns ju som absolut att det är. Men jag tänkte vi kan ju se. Nej, men det blir ändå bra att öppna den här. För då ser vi liksom nivån. Hur mycket olja det är. Det här kommer ju alltså efter jag hade tänkt att släppa den filmen. Men sen så öppnar jag ju den här. Så jag tänkte jag bara plussar på det här i slutet. Så får ni se hur det ska se ut. Eller om jag klipper in det kanske i mitten någonstans. Så. Ja, titta. Det är ju perfekt. I och för sig. Känns inte riktigt som att det är olja. Det här ser mer ut som fett. Men jag ska vara helt ärlig. Är det frågan om? Nej, men det är nog olja. Det är nog bara att den är smutsig, så att säga. Ja, det är olja. Väldigt svart dock. Ja, det där var lite märkligt måste jag ändå säga. Men den var ju fylld och den har inte läckt någonting. Så att det var ju positivt. Men jag tar ur det här klägget. Och sen fyller jag på med 30 000 som jag hade den andra diffen. Ja, nej, men det är olja såklart. Men varför den är så här svart? Traxas olja kanske är det för sig. Jag ska inte säga något om det. Jag har alltid kört Team Associateds olja och den är helt klar. Så här brukar det se ut när man har kört jättemycket och det kommit in smuts. Ja, oavsett, den diffen var ju ändå okej. Det är någon form av olja och det är känns som viskositeten är ungefär 30 000. Och helt okej ändå. Men jag kommer ta ut det här och hälla i Team Associated 30 000 olja.
Bara för att visa skillnaden här nu. Ni ser ju, den är ju helt genomskinlig. Men jag tycker ändå att det känns som att det är ganska lika viskositet i den. Jag tycker det känns lite som fett faktiskt, men ja. Nu är det 30 000 olja i båda två i alla fall.